Vi var ute i fridag för 2 kontra hemma. Och det var ju, ja det var ju strikt. Jag klarade lite grann. Men hur såg det så? På grusvägen, nej det såg okej ut. Så det svinhållt alltså. Har du varit och ledig hela tiden? Ja, det är ju 2 dagar. Men nu ska jag faktiskt jobba den här veckan. Jag jobbar på glasmästeri. Inte som glasmästare. Nej, jag är ekonom. Så jag har hand om all administration, ekonomi. Det är ett gäng nu efter de här och sen vi. Ja, det är lite bra. Man tar min häst. Eller hur, Vilma? Ja, visst. Så slipper du gå. Ja, men... Det är bra att man gör själv. Ja, det är ju det. Men vad fort det är. Oj, jävlar! Vad häftigt! Jag såg det. Ja, visst. Eller vilken? Nej.